Alltså ni hör ju vart jag är på väg. Jag tycker att vi tar en promenix down memory lane. Ja, tack. Det tycker jag. 100. Vad tänker ni när ni hör om detta temat? Det behövs verkligen. Man kan inte fatta hur det skulle kännas. Nej. Som är utan. Jag har fått flytta mig lite för jag har inga hörlurar så jag blir utskälld hela tiden. Då gick jag in här i första klass. Nu kommer tågkontrollant här. Ja, så vad hade du för då? Nej, men du får se. Nu vänder du. Nej, nu lyssnar du. Ja. Oskar, nu visar du. Vad säger du? Nu pratar du med kontrollanten. Hej kontrollanten. Hej. Hej, det är musik. Han fick inte höra först. Nej, det är musikhjälpen här. Här sitter jag och luktar på en filtsnopp i livesänd radio och tv. Och vad doftar den då? Den här gången så har jag tagit till en aggressiv säljare. Så du ska köpa, varsågod, stå här. Och då vill jag ha 1,5 för denna, varsågod. 100 gånger 15.